Vad har ni gjort idag då? Inget. Inget alls? Nej. Så ni inte gjort någonting överhuvudtaget? Hans. Jag tycker bara att det är intressant att man kan ägna en hel dag åt att göra ingenting. Ja? Vad har du själv gjort idag då? Spela golf. Hur länge sedan du följde med ut och spela här, Marcus? Ja, det är sosigt att spela golf. Vad sa du? Det är bara socialdemokrater som spelar golf. Jaså? Hur går det sig? Ja, för att de går på bidrag. Och då har de massa tid över att slappa på och då kan de ta på sig sin sosikostym och gå ut och spela lite golf för att känna sig lite fina. Jag kan garantera det att man... Går man på socialbidrag i Sverige så har man definitivt inte råd att spela golf. Det där är bara bullshit. Alltså. Det finns inget annat land i världen som är så lätt att leva på staten som det är i Sverige. Lilla gumman, du kan väl äta lite? Alltså, jag menar, vi uppmuntrar det till det. Alltså, det första man lär sig när man föds är att man ska söka ut pengar i de som har några. För att slippa känna några egna. Ja. Skål! Kan du skicka osten? Marcus, jag sa osten. Va? Det är Skånederby på lördag. Vet du vad man kallar de nya pelarna på Malmö stadion? Fotbollspelare. Va? Vet du vad man kallar en död Malmö-spelare? Nej. En bra Malmö-spelare. Ja, men så säger man väl inte. Du, varför har du mobilen runt halsen? Ja, Hannes Pajman Dicken. Dicken? Skulle du paja dick? Alltså du menar att du har... Jaha, har jag. Vad säger ni? Ska vi hyra en film ikväll? Ja. Nej, jag kan inte. Jag ska på fest. Men du tror väl inte att du får gå på fest efter det som har hänt? Vadå? Kommer ni ge mig utgångsförbud nu bara för att jag råkar stötta till en kille? Du vet mycket väl varför du inte får gå ut. Ska ni hålla mig inlåst? Det är något jävla kommunistläge. Vet ni att jag läste i tidningen i morse att ungdomar har inte druckit så mycket idag som på 1800-talet. Är det så? Nej, så farligt är det nog inte. Det stod att en 14-årig flicka kan dricka upp till 2 flaskor vin per kväll. Men varför måste ni dricka så mycket? Jag dricker inte. Nej. Vad gör ni på nätterna då? Men, kan jag fråga Emma? Jag frågar båda. Jag dricker inte. Nej. Vad gör ni på kvällarna då? Är med kompisar. Ja. Med mina kompisar med mig då va? Men du bestämmer inte vad jag ska göra. Du kan inte sluta fläcka ut efter mina kompisar. Men jag fläcker inte ut mig. Varför måste du vara så här? Vad tänkte du säga innan? Vadå? Ja,
Du sa att du inte fattade hur Mackan kunde ha en syra som var så jävla någonting. Jag bara undrar vad du menar. Fattar inte, han kan vara så störd och det är liksom helt okej. Okay. Ja, men du förstår vad jag menar. Nej, inte riktigt. Ja, men det var det att jag tycker du är... Tycker du jag är snygg? Tycker du jag är fil? Nej. Eller du kan också tycka att jag är en hora. Ja, för tycker du det så kan du lika bra sticka. Men stick då. Emma? Har inte Emma vaknat än? Jag inte. Emma? Kanske har hängt sig. Vad säger du? Nej, jag vet inte. Inget. Ibland förstår jag inte vem som finns där inne i ditt huvud. Om du tänker överhuvudtaget. Tycker du hon är snygg? Jag vet inte.